11.10. Rita en rektangel med sidorna AB, eller A plus B och A. Så om vi tänker på den här som är A och den här som är A plus B, då har vi ritat den där rektangel. Förklara varför A plus B multiplicerar med A är lika med A upp till 2 plus AB. Så om jag har arean på den här, arean på den här, jag skriver här, är lika med basen A plus B multiplicerar med höjden är A. Nu har jag rättat till min rektangel. Så har jag en rektangel här som är basen A och höjden A också. Den är en kvadrat. Så arean på den här är A upphöjt till 2. Eller A upphöjt A multiplicerar med A. Skulle jag ha skrivit först. Multiplicerar med A. Eller A upphöjt till 2. Sen har jag B här. Därför vi har A plus B där. Det betyder den här längden måste vara B. Och höjden är fortfarande A. Så arean på den här är A multiplicerar med B. Om jag kallar den kvadraten som är A1 och rektangel som är A2, så har jag arean. Den totala arean är A1 plus A2. Så har jag A upphöjt till 2 och där är det med AB. Då har vi förklarat, därför vi pratar om samma rektangel som vi har delat ut i två olika rektanglar bara. Men det arean till dem är likadant. Den ändrar inte sig.